13.41. En fotboll sparkas rakt upp i luften. En modell för fotbollens höjd över marken S av T är lika med. Jag skriver det. S av T är lika med 0,75. Och därmed 18 T. Subtraherar med 4,9 T och höjd till 2. Beräkna och tolka S 2,5. Så det ska vi beräkna först. Så 0,75. Och därmed 18. Multiplicerar med 2,5. Subtraherar med 4,9. Multiplicerar med 2,5. Och höjd till 2. Där. Så har jag 0,75. 0,75 addera med 18, multiplicera med 2,5, subtraher med 4,9, multiplicera med 2,5, höjt till 2. 15,125. 15,125. Hoppas jag är... Jag hoppas att det här är meter. Ja, meter ska vi. Och 2,5. Efter om man har sparkat bollen då, efter 2,5 sekunder, så blir den här nått 15,125 meter. Det var den som de vill att vi ska tolka. Okej, okay. Det här är sekunder. B. Vilken är bollens högsta höjd? Alltså när vi ska leta efter först när symmetrilinjen. Det är den som vi ska leta efter. Så att om jag har 0, skriver jag här, är lika med 0,75. Kadar med 18 t. Så det här 4,9 t upphöjt till 2. Så om jag dividerar alla termer med negativ 4,9. Så får jag t upphöjt till 2, så det här med 18 dividerar med 4,9, så får jag, jag skriver då, 18 dividerar med 4,9, det var inte exakt. Och sen så det här med 0,75 dividerar med 4,9. Det här som är viktigast bara för oss egentligen, den här delen. Därför t, symmetrilinje är negativ 18, dividerar 4,9, dividerar med 2. Så om jag kan göra det, får vi positiv i alla fall. Så har vi 18, dividerar med 4,9. Dividera med 2 igen. Så får jag ungefär 1,837. Kan jag fortsätta med det? Så har jag ST när x när t är 0,75. Addera med 18, multiplicera med 1,837. Addera med, subtraherar med 4,9, multiplicera med 1,837 kvadrat. Okej, vi får se 0,75 addera med 18 multiplicera med det svaret som vi fick innan. Subtraherar med 4,9 multiplicera med det svaret som vi fick innan. Och sen i kvadrat. Och det står här 17,3 meter S av T.
vad ser eran facit. Vi ska bara kolla på facit. Mm, 17. 17,28. Ja, precis. Jag fick 17,28 också. Men jag har omvandlat den till 17,3. Men jag skriver om 17. Så jag kan kanske göra någonting åt det här. Jag har ingen denna. Så har jag 28 där då, meter. Och där har vi 17 meter enligt eran facit. Ska kolla om vi fick 15, fick jag, och sen B, 17 då. Okej. Okay.